Hallå, hallå! Idag tänkte jag att vi skulle göra en helt kort video. Vi ska ta upp två saker. Ett, blev det kolsyra i den ölen som jag ställde upp i vinterträdgården? Och som jag la på fat. Ni kommer ihåg från jag fick inte kolsyra i ölet för något tag sedan. Och då vi tog nödåtgärder som så fint heter. Men blev det kolsyra av det? Får vi se alldeles strax. Sak nummer två vi ska ta upp. Det är framtiden för bryggdelen av den här kanalen. Så häng kvar, följ med, så går vi igenom de två punkterna. Okej, blev det kolsyra i ölet? Det får vi se. Ska vi börja med flaskan? Så tar vi den sen. Den här vet jag då har blivit kolsyra i, men frågan är, blev det gott? Det är en annan fråga. Vi öppnar här. Ska vi höra? Ja, lite kolsyra har nog blivit i alla fall. Det var ju lite redan sen innan. Vi ska prova. Något vidare skum blir det inte i alla fall, men det lär det inte bli i vilket fall som helst. Luktar okej, mörkt. Ja, lite blev det faktiskt då. Jag ger den en vecka till. Den var ju god. Jag ger den en vecka till, uppe i vinterträdgården. Har vi lite flax så är den här på gång. Jag ska bara hälla ut det här och så provar vi den från keggen. Då provar vi med kranen. Så vi slår upp lite från den och ser. Ah, det ser nästan ut som Guinness. Det är inte nitrogen utan det är kolsyra. Oj vad fint det blev. Hur smakar det då? Prova. Vi gör det. Säger, man ska inte vara så självbelåten, men det var faktiskt riktigt goda. Där var tryck i den. Inte bara smaksmässigt, men också... Den tror jag låter stå här, så jag får någonting gjort här ute idag. Det var lyckat. Den här var jättelyckat. Flaskan var mindre lyckat, men den kanske... Ja, det var gott. Det var alltså lyckat. Ingen konstig smak. Kanske lite söt, som det sa jag redan innan. Den blir kanske lite sötare. Kanske lite sötare än vad den brukar vara. Lars, kom över så bjuder jag på en sån här. Och det gäller alla andra som är i närheten. Eller vänta lite nu. Jag börjar få ett antal följare. Det är kanske inte så klokt att bjuda hit. 247 tror jag det var nu måste. Kom. Det här var gott här. Nåväl. Okej. Sak nummer dos. Framtiden för bryggdelen av den här kanalen. Och vad vill jag egentligen med detta? Det har jag funderat på anledning. Jag har funderat på det ganska länge faktiskt. Men det var en som la en kommentar här. Marcus Malmberg. Tack för din kommentar Marcus. Jag hoppas du är kvar på kanalen. Fast det kanske inte var det svaret du ville ha som du fick. Men jag hoppas du är kvar. Och ska tycka att det är roligt att vara här ändå. Och det gäller naturligtvis alla andra också. Men det handlar om. Eller den frågan som han ställde. Det var varför jag inte delar upp. Han skrev inte exakt så. Men han skrev. Varför delar du inte upp kanalen i två delar. En bryggdel. Och en mekdel. Och det har jag ju varit nära att göra ett antal gånger. Och den tanken finns fortfarande. Jag ska inte säga att det inte blir så. Men grejen är att ärligt talat. Så tror inte jag att jag är tillräckligt kompetent. För att kunna driva en YouTube-kanal enbart med bryggning. Ärligt talat det är inte. Jag kan brygga och det blir bra när jag brygger. Men jag är inte så uppdaterad på varenda liten detalj och jag orkar inte sätta mig in i
gästfaser och all sån här. Jag brygger öl och började brygga öl för att jag var törstig. Och jag ville ha min egen öl. Som jag själv tyckte om. Och det är liksom det som har drivit mig till att brygga öl. Och det har blivit rätt så bra. Åtminstone tycker jag själv det och även en del andra tycker det. Så frågan är, vad gör vi? Mitt utlägg här från början är att jag kommer inte att dela upp den här kanalen i två delar. För att jag tycker att det är det. Jag håller på med 100 olika grejer. Jag håller också på att bygga hus. Jag snickrar. Jag målar bilar. Jag mekar med bilar. Jag fixar mopeder, cyklar. Jag är väldigt intresserad av cykling. Jag har 1000 olika grejer som jag är intresserad utav. Om jag lägger upp någonting om cykel så vill jag inte nödvändigtvis skapa en cykelkanal. För jag gör ju så många olika grejer. Jag kan ju inte vara expert på allting här. Jag är inte expert på någonting faktiskt om jag ska vara riktigt ärlig. Men jag har ju lärt mig ett annat under de här 50 hårda åren. I alla fall de 49 sen. Det första året gick an, men sen har det varit hårda år. Så jag har lärt mig ett annat. Och det vill jag gärna dela med mig. Men jag är inte expert på något. Förutom möjligen mitt jobb. Jag är vd på ett litet programmeringsföretag. Och jag är bra på programmering. Och jag är bra på systemering. Och jag är bra på... Nej. Det var nog det faktiskt då. Det är de två grejerna som jag är bra på här. Och det andra, det kan jag hjälpa lite. Jag kan lite om, men jag är ingen bilmekaniker. Även om jag är utbildad bilmekaniker. Jag är ingen bryggmästare, fast jag brygger öl. Jag är ingen snickare, fast jag snickrar hus. Och jag är ingen billackare, fast jag... Ni fattar. Så att mitt mål med bryggdelen för den här kanalen är inte... att gå så mycket i detalj och nörda kring detalj. Jag vet att det finns vissa nu som är intresserade av bryggning som tycker... ledsamt. Eller okej, okay, en mindre att följa. Jag är ledsen om ni inte tycker att det är värt att vara kvar här på grund av det. Jag vill gärna att ni ska vara kvar här ändå. Men jag kan inte, jag tror inte jag har kompetens och tid att sätta mig in så pass i detalj så jag kan bidra med något vettigt. Det finns ju massa bryggkanaler där ute där folk är supernördiga på ett bra sätt. Men jag kan inte det. Jag har inte tid med det. Och inte kompetensen heller. Men det är klart, jag kan ju också läsa. Och sen vidareförmedla det jag har läst. Men jag tror inte riktigt det. Så jag tror att jag vill hålla den här bryggdelen av kanalen i spellistor. Ni vet att på YouTube finns det spellistor. Jag har bryggspellista, Volvo 7, V70 spellista och så vidare, så vidare. Så jag delar in det i spellistor. Så är ni bara intresserade av det ena eller det andra, så gå in i de spellistorna så får ni vad det som ni vill ha. Så jag tror inte jag kommer dela upp kanalen. Men jag lyssnar på det. Och en annan synpunkt som den här Marcus hade var att... att vara lite mer fokuserad på... topparna av det man håller på. Istället för att gå i detalj. Jag vet inte. Alltså... det är ju det som är lite grejen. Att det får gärna vara lite detalj. Men det får inte vara för mycket. Samtidigt så måste det ju vara... det måste ju vara så pass så att ni gitar och tittar på det. Det ska gärna vara lite roligt också. För jag gör ju inte detta för att tjäna pengar. Jag gör ju detta för att jag tycker det är kul. Om inte jag tycker det är kul så kommer jag ju inte göra någon bra video. Bara för att den ska vara specifik på något. Jag tror inte det är inte riktigt min grej. Så att jag tror att jag kommer fortsätta så som det är nu. Men jag vill väldigt gärna höra era synpunkter. Kom gärna med synpunkter. Kom gärna med idéer om vad ni vill se. För att jag vet inte riktigt vad jag ska visa när det gäller bryggningen. Jag brygger ju relativt ofta. Lite mindre än vad jag har gjort förut. Då. Men jag brygger relativt ofta. Jag brygger gärna någonting som ni vill se naturligtvis, eller visa någonting som ni vill se om ni har något specifikt ni vill fråga om. Men jag är lite tom på idéer, och det är väl också ett skäl till att jag inte vill göra en hel kanal om bryggning, därför det är begränsat hur ofta man kan visa hur man brygger öl, för det är ju samma procedur varje gång, mer eller mindre då. Det är lite skillnad på maltmängden, humlemängden och så vidare, så vidare, men i stort sett så är det samma, eller åtminstone så som jag ser det. Men har du några synpunkter på och tips och idéer och tankar om vad du vill se på bryggdelen av den här kanalen? Eller har du kanske rent utav en idé om jag ska dela upp det eller inte? Jag vill inte göra det där till en stridsfråga. Jag är jätteglad för den här kommentaren som Marcus la in. För att
Det är faktiskt någonting som jag har gått och funderat på. Hur ska jag göra? Så att svaret på den frågan, jag vet inte. Men än så länge så är det så som det är nu. Och jag tror inte att jag kommer att ändra på det. Bara för det så kommer jag säkert göra det. Jag vet inte. Men jag hoppas att ni vill stanna kvar i alla fall. Och jag är jätteglad om ni vill lägga en kommentar vad ni vill se i den här bryggdelen. Jag dyker gärna ner i maltens beståndsdelar och sånt där. Men jag är ju ingen maltexpert. Men jag dyker gärna ner i det och förklarar hur det fungerar. Så skriv vad du vill se i bryggdelen. Så det var två saker för idag. Ett, ölen med kolsyra. Den i fatet blev jättebra. Den i flaskan blev bättre än vad den var innan. Och två, lite om kanalens framtid. Eller inte kanalens framtid, men bryggdelens framtid. Så, tack för att ni tittar med. Ha en trevlig helg på er. Hej då!